Potet. Ska jag bara. Ni som har varit med ett tag, ni kanske ser någon liten skillnad på den här första bilden. Är det någon som ser någon liten skillnad? Jane kanske? Jag tycker det är fler loggor. Än vad de var tidigare. Precis, så att vi kommer lansera ett nytt märke precis, Malin, yes. Och det är Matte Natura, så vi har äntligen hittat ett hårvårdsmärke som vi tycker uppfyller alla våra krav. Så vi kommer lansera det i mars. Men vi kommer berätta lite mer om det nu sen då. Men vi har ju som vanligt Nika som är fortfarande det största som de flesta av er jobbar med. Eco by Sonja, Moonsun Organic of Sweden, Jimmy Boyd, våra härliga dofter, Inlight Beauty som några av er har hittat, Solde Bitsa som är solskydden och så till sist Matte Natura som vi tycker är jättespännande. Jag rullar vidare. Den vill inte rulla, det är därför nu så kanske. Vi har ju också lite annat team. Jag och Jane, vi hänger kvar. Och Mia, hon jobbar lite grann här och där faktiskt. Vi har låtit henne vara kvar. Hon jobbade ju ganska mycket förut, men det var ju hon som startade Monsen. Och hon har varit kvar hos oss och jobbar fortfarande lite grann. Hon vill jobba väldigt mycket mera, men hon får inte riktigt ihop det. Sen har vi också Samira som är marknadsassistent. Hon gjorde sin LIA hos oss och sedan dess har hon kört vidare. Så det är jättekul. Och det är Evelina som är vår customer service numera. Förut var det hon och Julia som packar våra varor, men där har vi bytt lite strukturer som ni känner till. Vissa saker har funkat jättebra och andra är inte så bra, men vi tar det lite senare. Och sen är det Peter som jobbar mest med hemsidor och IT och så. Så kikar vi lite på vad som har hänt. Vi gjorde väldigt, väldigt många aktiviteter förra året. Den första aktiviteten det var Daisy Expo. Då är det Daisy Magazine som har ett expo varje januari där de samlar ungefär 100 bloggare och journalister och visar upp alla nyheter och så. Och vi hade faktiskt tänkt att vara med i år igen, men vi hoppade det för vi kände inte riktigt att det var så bra genomslag. Vi kände att vi ville ha mer genomslag för den aktiviteten. Vi var nere på Vivaness och ställde ut Monsan och det var ett sätt för att se om Monsan är attraktivt internationellt. Och där fick vi jättebra genomslag och de tyckte att det var jättespännande varumärken. Stockholm Beauty Week, det har vi varit med på många gånger. I år var vi med två gånger både på våren och hösten. Och det är ju en skön mässa i Stockholm för alla möjliga olika, ja det är produkter och det är behandlingar och det är salonger och det är allt möjligt inom beauty. Lite champagne och glamour och det tycker vi har varit en väldigt bra mässa att visa upp alla varumärken på. Hud och kosmetik, som är hudterapeuternas mässa, ställer vi ut på i september. Jag vet att vi såg några där i år. Jane, visst såg vi några stjärnor? Ja, men absolut. Där träffade vi Carola förresten, som tyckte att Enika var jättespännande. Och Hälsokrafts interna mässa var vi på i september. Vi var också och gjorde lite gästspel på Seniormässan där vi gjorde ett event med Golden Age Agency som är en modellagentur för lite mera, ja, seniorer. Det är 50 plus så jag tillhör ju dem numera. Sådana.
Där de gjorde massa modevisningar och vi sminkade alla deras modeller och så. Och sen hade vi lite sådana små aktiviteter att testa. We are paddle. Hade vi ett event med en paddeltävling som vi sponsrade lite. Och hade var med på vår första julmarknad för att se om det kunde vara något för oss. Så väldigt mycket gjorde vi. Den vill inte byta så. Så här ser vi på Stockholm Beauty Week så hade vi och också yogavisning med just de här Golden Age Models. Så att Jane hade, vi hade bokat en klass som skulle hjälpa oss med sminkning, men det blev lite bortfall. De fastnade i Falun. Så Jane fick själv sminka alla modeller. Jag tror det var lite stressat, för jag var inte ens där den gången. Så att det var tur att Mia, som är på bild två, som sitter och smeker, ser ut som hennes ben där med modellen. Men det var tur att hon också var där, annars vet jag inte om du hade fixat det. Nej, jag är väldigt tacksam. Hon plockar fram sina kunskaper. Hon är ju också makeupartist, men har väl inte jobbat aktivt med det på 15-20 år. Men hon plockar fram sina ess i rockärmen och hjälpte till där. Men det var superkul. Det var jätteroligt att jobba på det viset också. Det är inte så ofta man gör det. De hade också en intervju på scen där Jane sminkade en av modellerna på scenen också. Så det var spännande att vara med på det. Jag vet inte varför bilden inte reagerar. Det är därför det tar lite tid. Ja, och medan Jane jobbade så gjorde jag en massa annat kul istället. Då. Jag hade äran att åka till London ett par gånger faktiskt. Så Enika hade distributionsträff i London där vi fick träffa bland annat Robbie Langley som är den här fantastiska långa modellen i mitten i rosa. Nu är ju inte jag jättelång, men det ser väldigt roligt ut när man träffar en supermodell av det slaget. Vi kommer faktiskt åka till Amsterdam i april för att ha Enikas distributionskonferens, så det kommer också bli jättespännande. Och ni har väl knappast missat att Robin Langley är Enikas ambassadör och hon har varit jättefantastiskt duktig och lägger ut jättemycket med Enika. Hon älskar Enika. Och makeupartisten heter Nelson Catarino och han sminkar då både mig och henne. Så det var fantastiskt kul tyckte jag. Två supermodeller i ett svep. Ja, precis. Vi passade på att gå på mässa i London då också och då träffade vi några av våra fantastiska varumärken. Så till vänster har vi Equisonia och den andra tjejen från vänster, det är Charlotte. Det är faktiskt Sonjas dotter som vi träffade där i London. Och så har vi Agatha från Solebitsa. Och sen så har vi doktor Mariana Spietz som jag träffade i London. Och det var fantastiskt att höra han berätta om varumärken och storyn och så. Så vi hoppas att vi kan få han att komma hit i år. Och det är Inlight. In Light Beauty, ja precis. Jane, här får du hoppa in. Vi hade ju praktisk utbildning i Jönköping och det var ju superkul. Det var ganska bra. Bra deltagande, det var många som kom. Många som ligger här i mitten och håller till i Småland. Så det var många som var med på utbildningen. Så det var superkul. Där fokuserar vi på lite trender, lite praktiskt jobb, att man faktiskt får leka lite med Enikas produkter. Så det hoppas vi att vi kan komma med fler längre fram i år. Ska du fortsätta igen? Vi vann lite priser. Vi börjar bli lite bortskämda nu, så i år vann vi för bästa mascara, Purity Lash.
Tidigare har ju vi vunnit bästa mascara med long lash. Det är både long lash och purity lash som man kan fokusera lite extra på. Vi vann också bästa foundation med BB cream och för några år sedan så vann vi med bästa liquid foundation. Så att just mascara och foundation är inte så många ekomärken som klårinika just nu. Och så vann vi bästa ögonprodukt på Stockholm Beauty Award också. Vi kan väl säga att det är de här Organic Beauty Award som vi tycker är liksom lite tyngre att vinna. Och här kan jag ju hoppa in. Det här är bara för att visa lite grann vad vi kan hjälpa till med att göra just med er. Jag var ute på en hel del event, men det är också för att ge er tips på vad ni faktiskt kan göra själva. För ni är ju superduktiga på allt det här. Så att det är ju, min kalender är tajt, jag är bara en, så att jag kan ju inte vara överallt, men vi stöttar gärna upp. Om ni vill ha den här typen av event. Så här har vi på Mias lilla salong, till exempel i Borensberg, så har vi haft, vi hade både enskilda konsultationer en eftermiddag och sen hade vi gruppbokningar och då dukar man upp till fest. Det var lite alkoholfritt bubbel, jag tror till och med det var någon riktig bubbel också. Det är bra för försäljningen om man har riktig bubbel. Men gott och lite snacks och lite tilltugg och kex och ost och det är supertrevligt när man gör det där extra. För att man känner sig så speciell som kund. Sen har vi Skogsro som kör sina lunchlajver. Och där har jag varit med ett par gånger. Och just de här digitala grejerna är ju lite lättare att boka in. Eftersom jag sitter här på mitt ställe och pratar. Och där pratar vi om olika saker. Så det är de superduktiga med att hitta på olika teman och prata med olika leverantörer. Det här blev en skärmdump så att därför har både Maria och jag världens roligaste miner på munnen. Men så blir det ju när det är live. Men så är det så att ni vill göra någonting så bara ta tag i oss. Kan vi hjälpa till med extra GVP-gåvor till exempel? Vill ni ha hjälp att sätta ihop en inbjudan eller vad ni nu än kan vilja ha tips om? Så finns vi här. Här kommer topp 10 2023 av alla våra. Jag tänkte jag behöver inte räkna ner från 10 till 1 så vi tar dem lite klumpade så här. Bello style, eller? Vad sa du? Ja men precis. Härligt. Melodifestivaltema nu. För att här ser vi ju att vi har minisarna från Jimmy Boyd som har både på 10:e och 8:e plats. De har ju sprungit iväg hos ganska många minisarna. Det blev en riktig hit med dem. Så att, det är superkul att fler upptäcker Jimmy Boyd. Och så har vi ju två mascaror såklart från Inika. Purity Lash och Bold Lash. På 6:e plats har vi Moonsun Beeswax. Som egentligen är Monsans hjälteprodukt. På 5:e plats har vi Face Cream från Monsan. På 4:e plats, Eco by Sonia Superfruit Toner. Så det är alltså misten från Eco by Sonia. 3:e plats, Monsan Vitamin C-serum. Hazetown Water, nummer 2. Är det någon som kan ge sig på en gissning vad nummer 1 är? Jag tror inte det är någon som blir förvånad när vi Kan det säger det. vara långläs? Ja, precis. Long Lash Mascara har sålt allra mest 2023. Och vi kan ju säga att vi är fortfarande lite förvånade med tanke på att vi inte har haft den hälften av året ungefär. Nej. Så vi hoppas att vi säljer ännu mer av den i år då. Precis, när vi äntligen kan ha lite bättre lagerhållning. Men det kommer vi till, hela den situationen. Men det är kul att se såklart. Vi har ju liksom tre mascaror med på topp 10. Det säger ju ganska mycket om Inikas mascaror. Men Monsan har ju också med sina 11 produkter så är tre av dem
med på topp 10-listan. Så att det är ganska spännande att se hur stort faktiskt Monzan är för att vara så litet. Så det är superkul. Och vi har ju växt ifrån det lagret som vi hade tidigare, som är egentligen här där jag sitter. Så det växte vi egentligen från någonstans under covid, men så ville vi inte flytta lagret och vi visste inte riktigt hur vi skulle göra. Och så tänkte vi att det är ju jättemånga som har en trepartslösning. Så det gjorde vi jättemycket research för och vi hittade GIMP som ligger inte jättelångt här borta, så vi tänkte att det blir perfekt. Så att allt vårt lager flyttade vi den 8 november och vi kan ju säga så, vi hoppas ju fortfarande att det kommer funka jättebra. Vi har inte varit jätteglada och jag vet att ni inte varit jätteglada heller. Det har tagit väldigt lång tid, det har varit väldigt många fel. Vi jobbar väldigt mycket som att försöka lösa saker, men vi hoppas verkligen att när de har tonat in sig att det kommer funka mycket bättre. Vi har mycket mer tid till annat, så vi hoppas att vi kan göra det, alltså att vi kan växa tillsammans. Men vi är fortfarande så här, om det inte funkar om några månader, då måste vi hitta någon annan lösning, för vi vet att det inte har funkat för eller för oss. Vi kan väl också säga lagersituationen med Nika, den har ju också varit fruktansvärd i år. Så det har ju varit jättetråkigt att vi har fått ordrar från er och vi har kunnat leverera hälften. Alla ni tappar massa pengar, vi tappar pengar och Nika tappar pengar också. Så det har ju varit jättetråkig situation. Vi har fått öva vårt tålamod, Jane. Så att det är ju något positivt. Det ser bättre ut med Nika nu. De flesta produkter börjar komma in mer och mer, så att vi hoppas att situationen är bättre, men vi vet att det inte kommer vara helt klart. Men vad gäller lagret hoppas vi att så fort det händer någonting, säg till oss på en gång om ni får fel eller om det är packat på något konstigt sätt, så försöker vi försöker styra upp det. Och funkar inte, så kommer vi försöka hitta en annan lösning. Jag vill nämna lite kort Ekeberg Sonja också, att det är på gång. Ja, precis. Nu äntligen är det på gång. Så att snart så ska vi ha bra med varor i lager igen, hoppas vi, och håller tummarna för. Ja, vi har ju inte jobbat med en PR-byrå i år. Vi tog bort den och sen så har vi jobbat själva. Men ändå har vi fått en hel del klipp. Här i Hälsa har vi både Ekeberg Sonja och Monsen. Kan vi bara scrolla Och igenom. unika faktiskt. Så det var lite roligt att vi har tre. Tre av fem eller sex är våra. Så det var ju faktiskt kul att de valde ut alla våra. Ja, det var bra betyg också. Ja. Måste vara okej. Ekeberg Sonja blir bäst i test. Superkul. Men så här är lite blandat där vi har syns i. Så att det är ju ganska bra spridning på typen av magasin. Och även blandade produkter. Här tänkte vi bara lite grann på sociala medier, bara visa spridningen där också, att det lyfts av andra som faktiskt gillar Unika. Och det är ju inga sponsrade inlägg eller köpt reklam eller så vidare, utan det är ju rena tips bara. Så att det är kul att fler och fler hittar oss, och just att det är så olika personer. Att det är någon som är mode- och hälsoinspiratör och någon är ganska stor DJ och artist. Och sen har vi Lina Ek som är en ganska känd makeupartist, och de har ju en skara följare på sina konton. Så det är kul att se spridningen. Och där tänker jag också för er del att ni verkligen kommer ihåg att tagga oss när ni själva lägger ut någonting, så att vi kan sprida vidare det också. För att är vi inte taggade så blir det så svårt att dela. Men så att ni inte glömmer det när ni lägger ut någonting med oss, så vi får större spridning på allt. Och skulle det vara så att ni har någon
Ni kanske känner någon influencer eller som kanske vill prova lite produkter och så. Vi sponsrar gärna det då om de tankar oss också. Så att skulle det vara så att ni vill göra någonting med någon känd person eller influencer och så säg till oss så hjälper vi till med det. Och likadant för något år sedan så gjorde vi en omgång med Insta Takeovers där ni var några stycken som tog över vår Instagram och fick lägga ut inlägg. Är det någonting som ni skulle vilja göra igen så är det bara hojta till så lägger vi upp en plan för det och kanske vi sätter en specifik period också där vi kan boka, där man kan boka upp sig på veckor. Jag vet Maria Skogsro, du gjorde ju lite det. Du kanske vill säga om du fick någon effekt? Alltså. Jajamän, nej, men det var roligt. Och så blir det lite grann av att ja, men nu gör jag det här och så tänker man efter lite grann, för dagarna bara går ju. Så att det kan vara kul med sånt ja, men riktat, nischat projekt. Jag kommer inte ihåg hur men det brukar ju alltid ge lite grann när man lyfter. Ja, jag vet. Jag tror att ni tog över fredag till söndag och gjorde lite inlägg Ja, och Youtube precis. videos och era tips och tricks och då blir det lite fokus på er som återförsäljare, liksom att vi kan skicka lite extra tryck till er. Så det är ju jätteroligt, tycker vi. Så om det är någon mer som vill göra något sånt eller om Maria vill göra det igen så. Vi fick någon i chatten här, ni och Milla var sugen på att göra Ja. takeover. Så. Och för att nämna det så det var ju ganska enkelt att vi skickade ju inlägg som ni la ut så det är inte så att vi behöver ta över ert Instagram utan ni löste ju det. Ja, precis. Det bara låter som att vi tar över det. Ja, det hade varit spännande att gå all in och göra det och med löset och då grejer och så kommer jag åt kontot. Vad spännande. Nu ska vi se här om min knapp vill fortsätta. Så det har vi väl täckt in det mesta med 2023. Det har varit mycket kul som har hänt, men det har också varit ett ganska tufft år på alla möjliga sätt. Så att nu blickar vi framåt. Nu vänder vi blad till 2024. Så då ska vi prata lite om vad händer de här första kvartal 1 och 2 under 2024. Och Monsan Organic. Jag tänkte jag kör nu, Lillemor. Är det Yes. det är bra. Där har vi ju öppnat upp en ny hemsida på Monsan. Det hände ju förvisso under 2023, men det var ganska i slutet. Så att en helt ny hemsida. Superfin som Peter då har jobbat upp. Och vi körde även en kampanj där vi hade rädda en face oil som blev en jättebra kampanj. Så att där är ju datum på Monsan-produkterna och istället för att produkter bara ska gå till spillo så är det, kör vi kampanjen Rädda ett balsam nu under kvartal 1 för att jag tror de hade datum i december, men det är absolut inget fel på dem. Så att för varje produkt man köper så får man ett balsam med i sin beställning. Och det gäller ju samma då ut till kund. Att köper de en produkt så får de ett balsam. Och just att man kallar det Rädda ett balsam blev en bra. Det klingar bra. Med Jimmy Boyd så hände det ju just med minisarna förra året. Så att 79 kronor för de här 12 milliliterna. Det är dyrt milliliterpris jämfört med 200 milliliters. Men ändå så är det så mycket enklare. För kunderna vågar prova och de köper mer än en och de testar sig igenom dofterna. Så att det har blivit en riktigt kul grej. Och de är i toppen, de är i handväskan, har med på resan. Och sen går de självklart att fylla på igen. Så att har ni inte testat minisarna så är det verkligen ett tips för att det har blivit en enkel merförsäljningsgrej också, att man vågar testa på. Det som händer nu är också att bodylotion från Jimmy Boyd kommer att komma utan ytterförpackning. Så att den kommer alltså bara i själva flaskan, så ingen pappkartong.
Och det som nu finns kvar av showergel och bodyoil, för de utgår ju, har vi 50% rabatt på. Så det som är kvar kan ni köpa för halva priset på showergel och bodyoil. Så om ni vill göra någon extra kampanj eller sätta ihop paket så är det kanonpris på dem nu. Sålde Ibiza. De solida solskydden. Nu börjar det bli dags att snart beställa vårens och sommarens solskydd. De här tillverkas ju i en viss uppsättning varje år. Så det finns liksom inte obegränsat med de här. Så därför är det bra att boka sina solskydd innan. De har gjort om formulan på burkarna i SPF 30 och 50. Det hände under 2023, så det blev en mjukare konsistens. Som då var enklare för kunden att applicera. Vi älskar ju de här solskydden, men det är många som upplever att att det är lite svårt för att man inte riktigt förstår det. Men när den blev mjukare så är det också enklare att applicera. Sticket i 50 är på gång att också få en ny formula. För det är lite facelift på den när man, om man inte gör som man ska, värma upp den och sådär. Det kom ju en ny produkt från Sold Ibiza, en Magic Sun Oil, som egentligen är en 3-i-1-produkt. Det är en olja som då har solskydd 15 i sig, så att den är vit i färgen när man häller ut den. Man förväntar sig när det heter olja att det kanske ska vara en olja, men det kommer ut en lite segare lotion som är vit, men den blir inte alls vit när man jobbar in den. Och har då ett lite lättare solskydd. Superbra nu till våren eller innan det riktigt kommer igång eller sensommaren. Men som sagt, en 3-i-1-produkt. Det här är en produkt som förbereder huden för solexponering, som skyddar huden under solen, under tiden man är i solen, men också reparerar huden efter en dag i solen. För den innehåller druvkärneolja, ringblomsextrakt, arganolja, sånt som är ganska rikt på fettsyror som vårdar huden. Så att därför kan man ha den på många olika sätt, inte bara som ett solskydd. Och den finns i två storlekar, 30 ml och 100 ml. Och köper man tre av varje så får man en tester med på köpet. Och vi har ju sett att det är betydligt enklare att sälja såld Ibiza om man har en tester, så att man faktiskt kan visa produkten. Eco by Sonja fortsätter att byta sina förpackningar. Så näst på tur är Winter Skin som också kommer komma i den här guldiga förpackningen och Super Acai Exfoliator som kommer i en burk istället. Makeupen lanserar vi i oktober och nu är det ju nya ställ på gång in och en påfyllning på lager. I och med att vi har stått lite tomt på Eco by Sonja ett tag så har vi inte heller fått någon direkt påfyllning på makeupen. Men det är ju det här lite mindre sortimentet. De släpper också en ny produkt, Glory Veil, som är en SPF 50. Så det är ju en solkräm främst för ansiktet egentligen, men du kan ha den på hela kroppen. Men du kan använda den från 6 månader uppåt. Samma koncept som alla andra produkter, 100% naturligt, ingen vit hinna. Och innehåller vitamin E och morotsolja. Där kom skånskan ordentligt. Morotsolja. Morotsolja. Och Made in ICA, där nu kommer vi till den tunga posten. Här händer ju en hel del och det var ju som Lillemor sa i början, vårt största varumärke, så att det är mycket som händer där. Det kommer nya produkter, det är GVP-kampanjer, Enika kommer att köra en sample-kampanj under våren också och med nya produkter så kommer ju givetvis en uppdatering av ställen. Så det som är först ut som vi bara så här superlängtar efter är ju Enika solskydd. Kollar du? Yes. Yes, toppen. De här har vi ju faktiskt fått äran att testa.
Så jag har de här framför mig. Lillemor har ju testat dem på riktigt, riktigt i Thailand. Så du kan väl berätta lite hur du tyckte de upplevdes. Ja, jag tyckte de var fantastiska. Speciellt den som inte har någon färg. Den var jättebra. Så att, man brände sig och fick liksom ändå en lagom solbränna. Så den som är färgad, den var för mig, jag är väldigt ljus, men den var för mig väldigt för mörk. Alltså, när jag kom hem nästan, alltså när vi var på väg att åka hem, då var den okej. För den var lite mörk, så man måste ändå tänka att den är förhållandevis mörkt tintad. Men alltså, jag tror att den genomskinliga, den tror jag vi kan sälja precis hur mycket som helst. För det finns inte så jättemycket. Och alltså, vi tycker jättemycket om Sold Ibiza, men många tycker ändå att det är jobbigt att det är en liksom, hård produkt. Så att det här lyxigt. Vad tycker du om då? Jag har en fråga bara. Vad motsvarar det för färg ungefär på den tonade solkrämen då? Alltså, Alltså. jag skulle säga att den går från alla som har beige och uppåt kan ju ha den färgade, skulle jag säga. Beige ligger precis så där i början, för jag testade ju den färgade. För jag tyckte, och jag gick in med inställningen, det kommer gå hur bra som helst. Men det blev lite pepparkaka av den. Men jag är ju superljus. Så att jag kan nästan. Det är 50 SPF, 50 på dem. Så att när man precis tar ut den så påminner det nästan om tan. Ja. Att det blir där. Men när man väl jobbar in den. Nu ska jag jobba. Nu kan ni ju få se lite grann konsistensen på den också. Den är superlätt i konsistensen. Och det är det jag tycker är helt fantastiskt med ett solskydd som är ett fysikaliskt solskydd med så hög faktor. Att det är så lätt konsistens. Den är lite oljig, men den bara smälter. Så att det är inte alls det här tjocka, kladdiga, klistriga, utan det bara smälter in. Men ni ser ju hur mina händer. Ser ut som att det är ganska mycket lyster med. Det är jättemycket lyster. Ja, men då är det en produkt som Anette kommer älska antagligen då för att. Och du kan ju lätt ha den färgade. Ja. Men ni ser ju skillnaden på mina händer, att jag är ju ganska ljus på den här. Men när man vill få den här lite solkyssta looken och man har fått upp lite färg, så kommer det att bli perfekt även med den färgade. För att jag är verkligen helt såld på själva konsistensen. En fråga på Ja. den. Har ni provat att ha den typ en vecka i rad varje dag och se vad som händer i huden? Ja, jag var där i Thailand i 2 veckor. Jag fyllde i 50, så jag hade den varje dag och fyllde på hela tiden. Så det var det enda jag hade. Ja. Jag tyckte det var jättebra. Ja. Inte ens att det blir finnar Inget och. finnar, ingenting. Alltså, så nu har jag en ganska tacksam hud. Jag brukar inte få sånt, men inget. Utom det var unika standard. Så att, jag kan uppleva att den som inte är tinted, att den inte är lika glowy. Jag tycker att den som är tinted är lite glowigare i konsistensen. Så upplevde jag det när jag hade på mig den. Nu visar Jane där. Men att det blir liksom att man har hudvården och att du har skyddet och sen har du sminket. Så att du har liksom hela vägen, det här som vi har saknat. Kanonbra. Är det 50 milliliter eller 30? 30. 50. Nej, 50. Va? 50 milliliter. Är det 50 milliliter i den? Ja. Ja, bra. Det är 50. Men och jag kan ju säga att jag har inte testat dem i en hel vecka i rad. För just nu har jag ett utbrott i ansiktet med atopiskt eksem. Det är så kul när man aldrig har haft i ansiktet tidigare. Men nu har det satt sig där, så att nu triggas det ju av precis allt. Men jag testade solskyddet och det blev absolut inte, det hände ingenting. Så det blev inte sämre och det är ganska stort för att vara solskydd, för jag har jättesvårt att hitta. Därför är jag ju väldigt förtjust i Sol de Bitzas, för att de verkligen de läker mer huden med sin formula. Men den här gjorde heller ingen
skada. Det blev inget sämre på mina eksem. Så att det var superkul. Ska vi se om vi kan bläddra vidare för att lite. Och Nilla sa att det blir lätt slutsålt. Vad tror ni om den produkten? Sa ni priset? 499 kommer det ligga på. Ja. Det blir ju inte den största säljaren. Jag tror ju att Solivista säljer mer hos oss. Men jag tycker det är bra att den finns. För det har ju saknats ett hopp där i mitten mellan hudvården och makeupen. Jag tror på den produkten jättemycket till mina typer av kunder, för de har ju verkligen saknat någonting som är lite tonat också då. Så jag tror på just de kunderna som jag har, så tror jag på det. Hoppas verkligen. Men så här kommer lite mer ingående vad det faktiskt är. Att jobbar ju även på huden, så det är ju en hudvårdande produkt. Det är inte bara ett solskydd. De innehåller ju jojobaolja och rosa alger. Rosa alger är oerhört starkt på antioxidanter och karotenoider, vilket gör att vi skyddar huden mot fria radikaler och för tidigt åldrande. Så att det är ju en hudvårdande solskyddsfaktor. Så att man kan ju använda det som sista steget i sin hudvårdsrutin, och här tycker jag alltid att man ska prova sig fram hur mycket man behöver. Ibland kanske man kan hoppa över ett steg, att man väljer att köra serum och solskydd och sen använder man nattkrämen på natten, och vissa vill kanske ha alltihopa. Så att det är ju att testa sig fram vad huden faktiskt vill ha. Och använda den som en glowy primer är ju ett tips som de använder. Och den tintade ger ju en lite då lättare täckning. Universal nyans är Inikas ord. Vi säger då att för den som har lite färg så funkar tinted. Men en lättare täckning, superfin tillsammans med loose mineral foundation eller med baked eller med setting powder för att matta ner det lite. Det blir superbra bas. Jag testade det och använde foundation ovanpå. Någon flytande foundation har jag inte testat att lägga ovanpå, men just med de puderfoundation så blir det supersnyggt. Så zinkoxid, såklart enbart zinkoxid som är ett fysikaliskt solskydd, men som också verkar läkande på huden. De rosa algerna som egentligen då jobbar på pigmentering, ojämnheter i huden, rodnad, reducera linjer och rynkor. Och jojobaoljan som är det som liknar huden, som har en väldigt balanserande effekt på huden. Nästa nya produkt, nu hoppar vi fram lite grann till augusti för att vi ville absolut hinta om det här. Vi kunde inte hålla oss riktigt. Men vi får vänta till efter sommaren. Det är Liquid Nectar. Så Inika utökar alltså sin primer-serie och gör det lite tydligare också vem som ska ha vad. Så Liquid Nectar är en hudvård makeup-hybrid som är en torrolja som mer ger en slags filtereffekt. Glass skin look som har varit så trendigt länge nu. Så det är massor med näring och primer. Du kan använda det som en återfuktande produkt istället för kräm eller olja. Man kan använda det som primer innan makeup eller blanda det i sin makeupbas för att få en mjukare konsistens och mer luster. Där har vi inga priser på dem än så länge. Vi har inte kommit så långt med det. Macadamiaolja, squalan, sånt som binder fukt, och jojobaolja. Och här kommer då en primer-serie där de byter namn på Radiant Glow, där de kommer under namnet att skriva Illuminate and Prime. Och på Liquid Nectar så står det då Nourish and Prime. För att det ska bli tydligare för kunden och för er också såklart vad det faktiskt är man får av produkten. Så då har vi ju Pure Perfection Primer för torr, normal och mogen hud. Vi har Matte Perfection Primer för en kombinerad och aknebenägen hud eller fetare hud eller den som bara vill ha det matt. 2 i 1 Radiant Glow för alla hudtyper som är med highlight-effekt, och då Liquid Nectar som är primer och näring som är bäst för den riktigt torra huden.
Sen kommer det även att komma en serum foundation i augusti. Det här är en superlätt foundation som man då, som smälter in i huden och som man då kan bygga upp täckning där man önskar. Serum foundation har ju varit också på tapeten ganska länge och det finns inte så himla många av de naturliga varumärkena och ekomärkena som har haft serum foundation eller som har. Jag vet att det har funnits något varumärke som dessutom har tagit ut den ur sortimentet så det har blivit ett glapp, det är tomt, ett tomrum på serum foundation. Det här är ju vad man, när man vill ha en no makeup makeup look, så lätt effekt som möjligt men ändå få den här flawless finishen. Så det här är en sån du kan applicera med fingrarna eller med borste för att buffa in produkten och öka upp täckningen där man vill. Och vill man då ha en ännu mer effekt så kan man blanda den med liquid nectar. Och den kommer att komma i... nu ska vi se, jag backar tillbaka. Den kommer i 10 färger. Så att den kommer faktiskt att bredda spektrat lite på hudtoner. Men man kan inte så här absolut super super mörkt, men det kommer att bli en större spridning med de här 10 produkterna. Med det så kommer ju då en uppdatering av ställen och det här kommer väl att ske först i juni tror jag att det blir. Och då skickar vi ut alla uppdateringar oavsett om produkterna har kommit eller ej när vi väl får dem. Och då kommer det som kommer hända är ju att det läggs till en liquid nectar i för er som har consultation-stället. Man kan, tanningmisten blir flyttad. Alternativet till tanningmisten är att sätta micellärvatten där om man vill lyfta den produkten lite grann. Ibland så kan man byta ut den. Då kommer serum foundation in. Där kommer in fler borstar i stället. Så då läggs även till flat top, kabuki och chic top och brush i det här stora stället. Och så kommer solskyddet in i makeup-stället. Lite mindre förändring i side by side. Och här läggs det inte till några borstar utan det är bara solskyddet, serum foundation och den här liquid nectar som kommer att bytas ut. Så att det är bara på den ena halvan som det sker en förändring. Och då byter man ju bara ut de här insatserna i akryl, man lyfter upp dem i en ny. Kampanjerna som kommer med Inika nu, gåvor till konsument, är i mars kommer Cream Illuminizer. Så det är lite kul, det har varit mycket hudvård ett tag nu. Så att det är kul att det kommer en full size makeup-produkt. En multiprodukt, jag tänker att vi kan ni känner säkert till den. Jag tycker att den här produkten hamnar lite i skymundan när Radiant Glow kom. Och sen innan tidigare dess så kom de här highlightersarna i krämform i burk. För att den här kom lite i, ja, den blev lite bortglömd. Men det här är alltså en fenomenal produkt. För att lyfta ögonen, lyfta brynen, krämskugga på ögonen bara för att poppa ögonen eller för att få ögonmakeupen att sitta bättre och bli mer metallisk så att den kan användas på så många sätt. Så att det är en toppenprodukt tycker jag. Oops. Vi kan säga att just nu så är det ju ögonkrämen som är GVP. Så att där jag la in en del igår, den börjar och sina. Så att alla ordrar fortfarande som läggs nu så kommer ögonkrämen med. Nu har vi fått att primern inte blev bra i chatten. Fick ni många tillbaka, Gunilla? Hon har kanske inte ljud som funkar. Och ta det. Jag kan höra mig nu. Ja, jag hör Ja, dig. nej, det var ingen som klagade, men den som vi hade och visade istället, den ville man ju inte ta fram och så att de fick se den, för den luktade inte gott.
Och sen öppnar jag en ny sen också bara för att testa liksom, ja, hur var det? Den var inte fräsch. Så tänkte jag, men gud, tänk alla som man har lämnat ut nu då. Men det är ingen som har sagt någonting. Men man vill ju inte att de också ska få uppfattningen av att det är något som inte doftar gott. Så ingen har Nej. sagt något. Nej, det har inte Nej. alls. Det har inte varit så på de förra. Jag har två stycken kvar, så jag tänkte om jag skulle öppna dem och testa om de också luktar illa. Eller om det bara var någon liksom. Det har jag inte hört alls. Nej. Och det är ju inte så att de byter förpackningar, utan de är ju producerade som gåvor. Alltså, så det är exakt samma produkt. Så det Ja, ska... precis. Ja, jag förstår det. Så två stycken har jag upplevt doftar illa, men jag har kvar så jag kan öppna och testa dem också. För det är synd om det blir så. Ja, men såklart, så vill man ju inte. Och det är som... Intressant fråga här, hur doften ska vara. Jag tar den på en gång. Alltså, ingenting av Unika luktar ju illa. Så luktar Nej. illa så är det ju konstigt. Då är det ju något liksom skumt. Det är i princip ingenting. Där Jag kan kommer skicka ingenting. den, jag kan skicka en sån till er så får ni. Ja, det är nästan bättre. För att Om jag inte jag har. känner den här lite syrliga. Att den kommer, den här syrliga som finns i BB-cream och foundation. Men inget, absolut inget konstigt. Jag ska gå och hämta en så ska jag testa en ny. Susanne skriver det här att hennes doftar hampa, hashi och brash. Ashi och brashi. Är Den min luktar doftar i. lite, ja men så här, lite unket. Den här är helt ny, så de andra hade jag slängt. Men när ni sen smörjer in den, när ni tar ut en kladd och doftar och sen när ni smörjer in den, då fortsätter det dofta likadant då. Ja, och i ansiktet en stund tills jag lägger på en ny. Eller men sen när jag lägger på makeup om man säger. Om man får första kontakten med den så luktar den illa. Sen om man håller på att röra runt den lite grann på armen, då släpper den när den kommer i kontakt med syret. Men just i början är den en äcklig doft. Men det kanske bara är att den blir bättre när man smörjer runt den lite grann. Alltså jag upplever inte att den ska vara så alls. Nej. Vi får nästan kolla det med Unika då också, vad de säger om det. För att jag känner ju, när man har fått på den så doftar det ingenting. Precis när man får ut en hel pump så kanske jag också kan tycka att det inte är så supertrevligt. Men det försvinner så snabbt att jag... Men och när det är sådana saker, bara säg ifrån. För det är som du säger, Gunilla, också, ibland är det ju kunderna som inte säger någonting. Det är ju nästan det sämsta när de inte säger någonting. För att då blir det ju istället bara en... Sjöbo måste gå nu. Just. Men vad gäller reklamationen, vi kan ju bara så, ja, påminna att vi tar alltid tillbaks allting. Så att om ni har klagomål från en kund, så behöver inte ni tänka att ni måste tjafsa med kunden. Och om kunden inte är nöjd, bättre att ta tillbaks och ge något annat. Det vi måste ha, det är liksom vad det är för fel och batchnummer på produkten. Sen om ni vet att det är kunder som kan sätta sånt i system ska man ju inte liksom hjälpa dem till det. Men så att ni alltid är trygga att vi tar alltid tillbaka och att vi litar på vad ni säger. Liksom. Så ni behöver aldrig förklara någonting för oss. Liksom. Utan är inte kunden nöjd, bättre byt till något annat. Vi rullar på här nu så att jag tror det är många som snart behöver vika av här. Men sista GVP:n detta halvåret är Long Lash, full size i juni. Den är ju tacksam eftersom det är så många som tycker om Long Lash. Och där har de nu gått tillbaka till den tidigare borsten. Så att ni har koll på det. De gjorde ju en ny borste i samband med refreshen, men nu är det alltså tillbaka till den tidigare, lite grövre borsten.
Åh, nej, då klickar vi här. Så, kanske. Under maj och juni, som vanligt, så kommer det här med att vi ska boka, förboka julpaketen, känns helt absurt. Att man ska prata om det nu i januari och att man ska komma med det i maj och juni. Men det är ju så för att vi ska få de paketen som vi önskar. Inlight Beauty har vi inte jobbat sådär jättelänge med. Så det var som Lillemor sa innan. Vi hoppas att Mariano kan komma hit någon gång. För han är oerhört inspirerande att lyssna på. Och det här är ju ett så fantastiskt sätt att ta fram produkter. Och unikt. Så att det är verkligen kul om man kan lyssna på honom. Vi kommer detta året att fokusera lite extra på. Nu hoppar vi för långt. Linesoftna. Intens, för där finns ju även kliniska studier gjorda på den produkten. Hur det faktiskt samarbetar med huden. Så att den här kommer ju även vara med på SOR. Vi kommer att tävla med den här och hoppas att den blir väl emottagen av alla hudterapeuter. På SOR. Och när det gäller Inlight så kan man ju också bara precis ha det man själv vill. Det finns inget helt startpaket att man måste ha alla produkter. Så är man sugen på någonting så kan man egentligen ta det man själv känner för. Jag måste bara säga det, Jane, att har inte ni som terapeuter provat de här så gör det. De är amazing. Jag har aldrig känt en sån direkteffekt på något. Så bara prova själva så får ni lära er att använda dem om man säger så. Och det är så roligt att höra, för det är som när man tänker just som hudterapeut. Man har provat ganska mycket och det är inte jätteofta man blir helt blown away av någonting. Nej. Och så slutar den att bläddra igen. Vill du prata lite om Maternatura, Lillemor? Du som har suttit mycket i det. Nej, kör du. Jag tycker du. Jag kör. Kör. Så vi har ju då äntligen hittat ett hårvårdsmärke som vi känner att vi trivs med. Det är många som behöver springa nu, de kommer kunderna, så att vi bläddrar igenom detta. Bara en snabb fråga, för jag måste också gå. Finns det för olika hårtyper och finns det blondschampo och sådana saker? Inte blondschampo. Vi har valt att inte använda de här som är för färgade för att det finns lite annat innehåll i dem som gör att vi har inte tittat på dem än så länge. Men de jobbar med bio-beauty-rutiner för olika både hårtyper och hårbottens besvär. För allting börjar ju med skalpen. Det är där håret kommer ifrån. Det är där välmående hår utgår ifrån. Så att därför finns det bio-beauty-rutiner som består av rengöring, skalpbehandling, behandling för längderna och styling. Så där kommer vi att lansera 22 mars. Och då finns det för torrt hår, för lockigt hår och så vidare. Det är för skalpen så är det för torrt hår, för känsligt eller för känslig hårbotten, för fet hårbotten, för hårbotten med mjäll och för håravfall. Så det är liksom system där. Och för håret så är det om du har helt rakt hår, vågigt hår, lockigt hår, frissigt hår. Och Ja, volym. och volym. Så man får plocka det som man tror man har kunder på där. Så det är ju samma sak där. Man plockar in det man själv vill. Och det finns ju då shampoo, balsam, hårmasker, styling. Och det lanseras 22 mars. Och beställer man in varor för 10 000 så får man 10% rabatt. Så vi kommer att köra en lanseringskampanj också ut till kunder. Som man kan hänga på om man vill det. Övriga kampanjer som vi kommer att jobba med detta halvåret är Here Comes the Sun. Som kommer i april och maj. Då kommer vi att erbjuda ut till konsument 20% rabatt på all tanning och solskydd. Och det spelar ingen roll vilket varumärke det är. Så att alla solskydd, Sol de Ibiza, Inika, Ecoby Sonja
Och tärningen både då från Unika och Ekoberg Sonja, handskar och så vidare, kommer att ha en 20% rabattkampanj. Och ni har då 10% rabatt på inköp. Under den här perioden så tänker vi också att ni kan välja om ni vill. Om ni vill köra en tävling på sociala medier under den här kampanjperioden, så kommer vi att sponsra med två vinster av de här relaterade produkterna då såklart, som skickas ut efter vinstavslut. Men det kan ni, om ni är sugna på det, kan ni bara kontakta oss så vi kan stämma av, och ni kan själv bygga upp tävlingen. Det enda vi vill är att vi är taggade och att de ska följa både er och oss. Där finns en lista på alla produkterna som ingår i den kampanjen, så att ni kommer ju få presentationen utskickad till er, eller den här listan i alla fall, så att ni kan bocka i vad ni vill köra med under kampanjen. Blev det här klart? Ja, vi hoppas att vi kan köra den här kampanjen under sommaren, för att vi tycker att det är lite trögt att sälja smink just under sommaren. Och Loose Foundation är en fantastisk produkt att lyfta just under sommaren, så vi skulle vilja köra en 20% rabatt på ut till kund på alla Loose Mineral Foundation. Vi har lite kvar med Enika och Checka, så att, men vi hoppas att den kommer, så vi vill ändå ta med den. Så det blir ett superbra kit att köra. Köp Loose Mineral Foundation, solskydd kanske. Jättebra kombo. Så får man en long lash. Anette var med på den. Bra. Det här är mer ett upplägg över liksom planen av allt det vi har pratat om. Det kommer också komma en ny hemsida på Nordic Natural Beauty, som är mycket, mycket tydligare, där det kommer att finnas en blogg som man kan följa och man kan kanske hämta inspiration ifrån och så vidare. Och vi hoppas att vi kan få till en inlogg för er, så att det kan bli enklare för er att lägga en order och så vidare. Se vad som finns i lager och så där. Men den är på gång. Men det är en del jobb med att bygga hemsidor tydligen. Vi har satt lite utbildningsdagar om man är sugen på att lyssna på varumärkena och vad det är för någonting. Eller om man bara vill ha en uppdatering såklart. Till exempel vi kör Unika Skincare, som har släppt ganska många nya produkter under förra halvåret och nu kommer med solskyddet. Så blir det en komplett utbildning på det. Så att det är inte så att det måste vara nytt. Man får jättegärna vara med om man bara vill ha en repetition och få lite extra input och tips. Jag har även satt en separat solskyddsgenomgång där vi pratar om alla solskydd och vad det är för skillnad på dem och så vidare. Och det var väl egentligen allt som vi... Klockan är 1:01. Vi drog över 1 minut. Men har vi Bra jobbat. Tack så mycket. summerat 2023 och kastat oss in i 2024. Så hoppas vi att ni känner att det händer lite nya kul grejer. Vill du säga något mer, Lillemor? Eller är vi... Jag tänkte, är det någon som har någon fråga eller någon reaktion? För vi vill ju jättegärna ta med er ännu mera i året, som om vi kan göra roliga aktiviteter ihop, som Insta-live-tävlingar, liksom sådana saker, aktiviteter, så vill vi jättegärna göra det med er. Är det någon som spontant har några tankar? Alla vill komma igång nu. Nu kör vi igång dagen. Nu har vi suttit här. Det är bara att slänga iväg ett mejl
till Lillemor eller till mig, med vad ni än kan tänkas komma på, så fixar vi något. Så får ni ha en superduper brutal bra, som Malin säger. Brutal bra dag. Hej då! Hej då! Jag bara hitta, stänga av inspelningsknappen. Nej. Här kanske.